Hur känns det så här dagen efter EM-avancemanget? Jättebra, jättelycklig och världens bästa känsla just nu. Hur firade ni igår kväll eller i natt? Nej, vi hade kul med laget. Vi var med laget hela kvällen och vi hade det trevligt. Har du hunnit sova något? Ja, det är lugnt. Med lite perspektiv nu då, hur ser du tillbaks på Sveriges EM-kval? Det har varit ett bra EM-kval tycker jag. Vi har gjort ett bra kval. Vi hade det tufft den samlingen när vi spelade mot Österrike och Ryssland. Det är den enda tuffa samlingen vi har haft tycker jag under hela kvalet. Sen har vi haft massa skit från media och från andra håll liksom, att vi har varit jättedåliga. Men nu är vi i EM, så det är det som är så skönt att ha ett leende på läpparna när man går förbi media. Din egna insats under kvalet, vad tycker du om den? Bra, helt okej. Okay. Bra insatser. Haft riktigt bra, gjort en av mina bästa landskamper i EM-kvalet och nu senaste playoff-matchen hemma i Friends fick jag starta och det gick riktigt bra. Och igår gjorde hela laget en fantastisk jobb, så det känns jättebra för egen del. Om du blickar framåt mot Frankrike och EM nästa sommar, vad tänker du då? Alltså att det ska bli riktigt härligt att få spela ett mästerskap. Det enda jag saknar i mitt CV just nu. Och det ska bli otroligt roligt.